1990. Ja, då är det dags för Retromello igen. Och nu är det verkligen retro. Vi har pratat om Melodifestivalen 2023 ett tag. Ja. Ja, och, men nu återgår vi till det vi gillar att göra allra bäst. Och det är gammalt. Ja. Det är jag som är Lennart. Och jag heter Harry. Hej Harry. Hej. Då ska vi prata om Melodifestivalen 1990. Ja, det ska vi göra. Och det är ju 33 år sedan. Det är 33 år sedan, ja. Och det är ett spännande år. Ja. 1989, då skickade vi Tommy Nilsson till Lausanne. Där han sjöng En dag. Ja. Men den som vann i Lausanne, det var den här låten. Ja, i Lausanne vinner ju då Jugoslavien med gruppen Riva som sjunger Rock Me. Mm. Är det bra, Harry? Det var det sämsta. Ja, jag gillar inte den låten alls. Nej. Jag tyckte inte den var bra alls. Nej. Oförtjänt vinnare. Ja, vi glömmer den, va? Vi glömmer den och vi pratar om Melodifestivalen 1990 istället. Ja. Det är den 9 mars. Det är i Göteborg. Det är på Rondo. Ja. Väldigt liten scen. Jämfört med året innan som var Globen. Ja. Man tycker att, aha, okej. Okay. Mm. Och jämfört med även med Lisebergshallen där de har haft i flera år innan. Precis. Rondo känns ju som en sån liten krog bara. Ja, jag blev väldigt förvånad. Ja, men så var det. Ja. Karin Hjulström, är en plump programledare. Ja. Hon får mycket skäll för det sen. Precis. Och sådär. Mm. Det är samma upplägg som 89. Det är alltså ingen sån här finalomgång som är väldigt populärt i Sverige genom åren. Ja. Utan det är alla bidragen och sen är det poäng till allihopa på en gång. Ja. Och det är 10 bidrag det här året. Ja. Det är helt sjukt löjliga så upphovsmäns presentationer. Ja. Jättelöjliga. Riktigt löjligt. Men det var väl det som låg i tiden då kanske. Mm. Men om du inte har någonting att tillägga, Harry, så tycker jag vi kör igång. Jag tycker vi kör igång bandet. Det gör vi. Ja. Och börjar vi då? Börjar vi med melodi nummer 1? Ja. Melodi nummer 1. Ja, melodi nummer 1, det är Elisabeth Andreasson, eller från heter Andreasen på den tiden, med Jag ser en stjärna falla. Fjärde gången är Elisabeth med i Melodifestivalen. Jag vet inte om hon har varit med någon gång mer i Norge däremellan, jag har ingen aning. Nej. Jo, det har hon ju varit, hon var ju med och vann till och med. Ja, 85. Ja, hon är med och vann, men hon är tillbaka i Melodifestivalen i alla fall. Och försöker sjunga lite rockigt. Och försöker vara en rockbrud. Jag tycker att det misslyckas ganska bra. Jag tycker inte det här är alls bra. Jag tycker det känns bara helt fel, dålig låt. Elisabeths röst passar inte för detta. Nej. Hennes stil passar inte för detta. Nej, kast. 2 poäng. Oj, jag tycker att Elisabeth ser faktiskt lite arg ut nu när hon sjunger den här låt. Det var det jag reagerade på. Kanske hon känner på sig att hon sjunger en stor, stor flopp. Det är 3 poäng från mig. Oj, okej. Okay. Då kör vi vidare. Tar vi nästa tycker jag. Ja. Melodi nummer 2. Och som låt nummer 2 hittar vi Peter Jöback som sjunger En sensation. Och Peter Jöbacks stora genombrott blir ju i rollen som Robert i Kristina från Duvemåla. Mm, några år senare. Ja. Ja, det var det. Det var några år senare. Ja. Men med, ja, det var hans stora genombrott. Nej. Det här blev inte genombrottet. Nej. Men med sångnumret Gulden blev till sand låg han i inte mindre än 110 veckor på Svensktoppen mellan åren 97 till 99. Helt fantastiskt. Det var den låten i guld, den var guld värd. Ja, för honom. Ja. Men den unge Peter som sagt det här året börjar sin karriär med denna simpla låt. Han kommer, som jag nämnde, med mycket bättre material på med åren, tack och lov. Ja. För det, jag går bara 4 poäng till honom. Det känns som Peter vill väldigt mycket här. Han är liksom så här ung, sån här
musikalartist, ja, utbildad kille som vill uppträda, och han är så hungrig, ja, och han är så på, och det känns, det blir så mycket, det blir, ja, så mycket dans, det blir så mycket tyg, mm, det blir så mycket allting, men det är ändå så lite låt. Ja, det är. Dock så känner jag ju så här att den här växer hela tiden. Mm. För mig, nu när jag har spenderat de senaste dagarna och lyssnat på den här, mm, låten då och då, mm, om och om igen, så har den stuckit iväg. Så, mm, den får 7 poäng av mig. Oj, men det var positivt. Ja, det tycker, ja, jag. Ja. Jag tycker faktiskt det, för jag tycker den är liksom... Vissa, ja, låtar växer ju faktiskt. Ja, den, gör, den här har verkligen, ja, växt till mig. Ska du lyssna på den en gång till? Du får nog göra det. Då får du omvärdera. Jag menar det. Då får vi se vad nästa låt bidrar med. Ja. Melodi nummer 3. Ja, nästa låt är Lisette Paulsson med Sången över havet. Det är debut för Lisette till den här Melodifestivalen. Hon kommer vara med igen 1992. Det finns inte så mycket mer att säga om henne egentligen. Jag tycker den här låten, det börjar lite falskt när hon sjunger. Men jag tycker ändå att det tar sig, och det är ändå en trevlig melodi. Ingen vinnarlåt, men ja, helt okej. Okay. Så den får 4 poäng. Ja, då ska jag säga att Lisette hade en jättebra låt i Melodifestivalen 92, som om hela himlen brann. Ja! Och denna sång är inte lika stark, och det är en helt annan genre. Mm-hmm. Men hon är fullt ut en bra och charmig sångare. Och låten har något visst för mig, jämfört med många andra låtar det här året. Ja. Så hon fick faktiskt hela 7 poäng. Oj, ja, där ser man. Så kan det gå. Den låten växte ju, precis som Peter Jöback växte för dig. Ja, jag förstår. Ja, ja, vad bra. Ja. Ja, då tar vi nästa. Ja. Melodi nummer 4. Så nummer 4 hittar vi gruppen En Gang med sångtiteln Vi vill ha värme. Mm-hmm. Och En Gang var en rock- och popgrupp från Kungsbacka som tävlade i denna Melodifestivalen och med låten Vi vill ha värme. Låten anses vara den första riktiga försöket med en rocklåt i Melodifestivalen, tydligen. Jaha. I vissa som säger. Jaha. Men En Gang vill ha värme. Jag vill ha avstånd till denna så kallade melodi. Ja, ja. Och jag har gett en 2 poäng. Ja, det här är inte bra. Alltså, första rocklåten, det var ju konstigt. Ja. Det, så kan det vara. Ja. Det här ger mig styrka, har jag skrivit. Låt mig slippa höra detta igen. Det här är ju jättedåligt. Ja, det är. Fruktansvärt. 1 poäng. Det var värre än jag. Melodi nummer 5. Ja, nästa artist är Lotta Engberg och hon sjunger En Gång Till. Det är 4:e gången Lotta är med. Hon vann ju faktiskt 1987 med en låt som jag inte vill prata om. Den här låten tycker jag är lite intressant, för Beatrice Kjær, en av mina favoritartister i danska Mello, som sjunger Måla Bryn Rø, hon har gjort en cover på den här på danska. Den kanske är bra, för det är inte den här. Nej. Det är typiskt dansband, rätt tjatigt. Men Lotta kan sjunga. 3 poäng. Ja, Lotta ger sig inte. Hon uppträder en gång till i Melodifestivalen. Och denna låt är tyvärr ganska meningslös. Ja. Den retar inte någon, men den tänder inte heller till. Jag har tyvärr tvingats att ge den 6 poäng i alla fall. För det finns sämre låtar. Ja, jag förstår. I år. Jag är med. Ja. Melodi nummer 6. Låt nummer 6 hittar vi Lisbeth Jagerdal som sjunger Varje natt. Och Lisbeth har faktiskt varit på Svensktoppen några gånger med dansbandet Pools orkester. Mm. Numera bor hon faktiskt i Ytterby och arbetar som hårfrisörska. Ja. Och där har hon nog sitt kall. Hon är annars en sångerska som är en modeikon på 90-talet. Ja. Melodin är dock inte högsta mode, varken nu eller då. Så hon får bara 5 poäng av mig. Ja.
Man kan ju se lite grann på Lisbeths framträdande att hon är lite frisör. Hon ser lite frisöraktig ut alla 1990. Ja. 80-talet lever ju kvar här med axelband och sådär. Fast jag har slagit till 90-tal. Jag gillar den här låten jättemycket. Det är bra dansband tycker jag. Den har faktiskt fått 10 poäng av mig. Åh gud. Slagerchock. Slagerchock. Ja, det kommer nog fler. Och det kom så oväntat. Melodi nummer 7. Ja, nästa melodi är ju då Loa Falkman som sjunger Symfonin. Och det här är ju en kulthitklassiker. Ja. Loa Falkman är ju väldigt känd operasångare. Han har ju en fantastisk röst. Ja, jag vet inte vilken röstform han har, men det är bra i det här fallet. Han sjunger väldigt bra. Låten är ju väldigt speciell, kan man säga. Det finns en anledning till att den här låg 17 veckor på Svensktoppen. Wow. Så den kom ju inte så bra tidlig i Melodifestivalen, men den blir ju en succé i alla fall. Mm. Och den är ju helt oförglömlig. Och jag tycker att den har sin plats. Jag gillar såna här bidrag. Jo. Och jag gillar den här. Och det kanske är mycket med det här att man ser tillbaks på det. När man satt och kollade på det då när det hände så var man nog lite såhär, vad är det? Men nu tycker jag att den är värd 6 poäng. Okej. Jag vet inte hur Loa kom på att sjunga detta stora pekoral. Den är så fruktansvärt dålig. Han sjunger att musik tar oss över gränserna. Men Loa har gått långt över gränsen för bra musik. 1 poäng. Oj, ja, okej. Ja, det är skillnaderna som gör det. Det var orunga visor. Ja, det var det. Melodi nummer 8. Som låt nummer 8 hittar vi Carola Hellqvist med sången Mitt i ett äventyr. Mm. Och sedan genombrottet 1983 har ju Carolas skivor sålt i flera miljoner exemplar. Mm. Och jag är så glad över att se och höra en sprudlande, lycklig och stark Carola i denna starka poplåt. En moralisk vinnare detta år. Mm. Så hon har självklart fått 12 poäng av mig. Ja. Jag bara ska säga att Carola heter väl Sögaard på den här tiden. Ja, man kan ju se när kameran sveper förbi hur Runar sitter i publiken. Åh, nej. Ja. Ja, så var det. Okay. Det var innan hon var ledig, kan man säga. Nåja, Carola. Jag ska ju faktiskt vilja säga att det här är Carolas bästa bidrag i Melodifestivalen någonsin. Ja. Och det är bara så förr eller senare. Ja. Så att jag tycker att Sverige ska ha 12 poäng, naturligtvis. Ja. Borde ha vunnit. Hon är helt fantastisk. Jag vet inte vad hon går på för tabletter, men det är uppåt tjack i alla fall. Men just, jättebra. Och blir rånad har jag skrivit. Ja, det är det. Så är det. Ja. Och vi går vidare. Ja, det gör vi. Vi ska se nian här nu. Ja. Melodi nummer 9. Ja, då är det dags för Edin Ådal som ska sjunga Som en vind. Och som varje gång jag håller på att säga Tänd ett ljus. För jag tycker det låter som Tänd ett ljus fast det är Som en vind. Ja. Det här är... jag vet inte. Den här gruppen lades ner 1992 så de höll inte på så himla länge. Jag tycker ju inte att det är bra. Jag tycker det här är jättetråkigt. Jag tycker det är väldigt synd att den vinner. För att det är... Det är så... Det sticker inte ut någonstans. Det är bara tråkigt. Och... jag tror att den här typen av låtar låg i tiden lite grann. Om man tittar på En dag, Stad i ljus och så kommer det här. Och faktum är att vi vinner ju faktiskt Eurovision 2 gånger under 90-talet. Men det är ju inte med någon sån här låt. Nog om det, jag ger den 5 poäng. Ja, jag förstår att du ger det för det fanns så många sämre låtar det året. Så att jag har gett den 8 poäng. Ja. För att det är en ganska bra ballad med ett starkt budskap. Och jag gillar lite den stilen och attityden när det gäller ballader. Låten växer faktiskt när man lyssnar på den. Ja. Så att, den är ju inte dålig, men den är inte, bara med. Ja, och det är inte värd vinst det här året. Nej, inte på långa vägar. Nej. Så är det, Carola blir rånad. Ja. Nu får vi sagt igen. Då tar vi sista låten. Ja. Melodi nummer 10. Ja.
sista bidraget 1989. Det är Handen på hjärtat med Sofia Källgren. Ja, hon sjunger ju jättebra. Jag tycker den här låten förtjänade bättre än den fick. Det är ju någonting väldigt konstigt med de här mupparna bakom henne. Den här dansgruppen som, som dansar med några såna här överdimensionerade morgontofflor som ser ut som mupparna, typ. Vilket ju är jättekonstigt. Nu var det ju inte publikröster som röstade på det här, så att jag vet inte vad de såg det här och tänkte, vad är det här för tokeri? Men jag tycker i alla fall det är väldigt konstigt. Men jag gillar den jättemycket. Och den har faktiskt fått 8 poäng. Okej, Lennart. Jag tycker det är en bra melodi och även med ett starkt budskap. Sofia är, som jag har sagt förut, en fantastisk sångare med en bra röst. Låten är fin med en bra vers och klar refräng. Så jag har gett den faktiskt ännu mer, 10 poäng. Oj, där ser vi. Då är vi klara här. Ja. Ska vi ta och sammanfatta det här? Absolut. Så gör vi det. Ja. Retromello. Ja, då ska vi prata om resultatet 1990. Hur blev du det egentligen? Jo, efter många om och men och en omröstning från helvetet, skulle jag vilja säga. För det var ju massa debacken med fel rapporterade poäng. Karin Ljudström lämnade rutan en stund och det var mycket, mycket konstigt som hände där. Men till syvende och sist, på 10:e plats hittar vi Symfonin med Loa Falkman. Ja. 9, Peter Jöback. En sensation. Så han blev ingen sensation, men det blev han ändå, för att det här banade vägen för andra saker från honom. Så det var en sensation, jo, kan man säga. Han blev känd. 8, där har vi Lotta Engberg en gång till. 7, då ser vi En stjärna falla med Elisabeth Andreasson. Förvånar mig inte alls egentligen. 6, Sången över havet med Lisette Paulsson. 5, Vi vill ha värme. Det tycker jag är förvånande, för jag tycker att den skulle förtjäna att ha hamnat sist. Ja, ja precis. Om jag bestämmer. Och som jag också. Ja. 4 blir Handen på hjärtat. Ja. 3, Varje natt. Med, vad heter hon? Nu glömmer jag. Lite jag idag. Precis. Och 2 blir ju Carola. Med Mitt i ett äventyr. Hon får 84 poäng. Hon slås av Edin Ådal med Som en vind, som får 99 poäng. 15 poäng skillnad. Slag och chock. Chock, det var ju väldigt chockerande. Det var ju det här också att det blev ett tillfälligt avbrott. Nackasändaren slogs ut. Och att, just under hennes framträdande. Ja, det, jag tror det var 3 låtar som inte... De 3... Sista. Ja, precis. 8, 9, 10 något som man inte kunde se. Så det gällde ju även i din Ådal faktiskt. Ja, det jag vet, jag har ju läst i intervjuer att Carola fortfarande tror att det är en konspirationsteori. Men å andra sidan så var det ju inte publiken som röstade. Det var ju en jury som gjorde det, och de hade ju redan sett bidrag. Så det har ingenting med resultatet att göra. Men det är ju synd ändå, varför skickar vi inte Carola? Ja, för jag vet än att du har ju sagt tidigare att det är den bästa av hennes låtar. Ja, mycket bättre, mycket bättre än Fångad av stormvind och Främling. Och Främling och Evighet. Det är helt klart min favorit av hennes låtar. Så är det. Så det blev resultatet. Ska vi ta igenom våra resultat? Ja, för där är det lite annorlunda. Det är det, va? Ja, men då gör vi det. Lennart, ska vi ta våran ordning på låtarna? Spännande. Ja, då hittar vi faktiskt på placering nummer 10, En gång med Vi vill ha värme. Där hör den hemma. Där hör den hemma. Det är ingen tvekan. Där var vi helt överens. Ja, rörande. Och sen 9 faktiskt, Elisabeth Andreasen, men Jag ser en stjärna falla. Bortglömt. Ja, det är det. Skitlåt. Det är en skitlåt. 8 var vi lite oense, du och jag, men den här, där hamnar ändå Loa Falkman med symfonin. Ja, men den förtjänade bättre än vad sist. Den förtjänade inte att vinna. Nej. Men den förtjänade bättre än att vara sist. Ja, jag blev faktiskt förvånad att den var sist. Och det är kanske en av de mest ihågkomna bidragen vi har. Ja, det är det. Det är, det är lite grann som Johnny the Rocker, fast några år senare. Precis. Och som 7 har vi Lotta Engberg med En gång till. Ja. Och 6 har vi faktiskt Peter Jöback med En sensation. Mm-hmm. Och sen har vi 5 Lisette Paulsson med Sången över havet. Mm-hmm. Och sen har vi vinnaren det här året, som 4 hos oss, är din Ådal med Som en vind. Ungefär där den är hemma, tycker jag. Ja, det menar vi. Den gick inte så hem hos oss i alla fall. Nej, absolut inte. Nej. Och sen har vi en lite förvånande 3, tycker jag. Lisbeth Jagerdal kom med 3 med Varje natt. Mm. Men det tycker jag är lite förvånande. Jag tycker den är bra. Ja, för du gav henne ganska bra poäng. Det är tack vare mig. Ja, jag gav henne också bra poäng. Ja. Ganska bra i alla fall. Ja. 2 har vi faktiskt Sofia Källgren med Handen på hjärtat. Mm. Och som
överlägsen etta hos oss har vi Carola Sörgård med Mitt i ett äventyr. Carola Sörgård, ja. Det... ja, och det, alltså det, var, det är ju tveklöst så att det var fel låt som andra har varit. Det kan man ju verkligen säga. Det är ju inget snack om den saken. Och det hade säkert gått bra för Carola i Zagreb. Ja. Säkert bättre än det gjorde för Edin Ådal. Mm. För Edin Ådal åker till Zagreb och tävlar för Sverige. Och kommer på vilken plats då, Harry? Var det 14? Nej, 16 plats. Åh nej, så dåligt. Ja. Mm-hmm. Så det var väl... Vi hade väl rätt att fel mot vann då, kan man säga. Ja, så är det i alla fall. Mm. Och det blir ytterligare ett år vi kommer fram till. Ja. Ja, 1990. Ja. Ska vi sammanfatta det på något sätt? Ja, det var väl, som jag brukar säga, högt och lågt. Högt och lågt. Det var, jag tycker ändå att det var ett ganska bra år. Ja. På en del sätt. Mm. Sen var det fel låt som vann. TV-sändningen var ju katastrof på höjden och bredden. Men jag tycker ändå det var okej så. Man hade ju önskat, man kan ju undra hur det hade sett ut om vi hade skickat iväg Carola. Ja. Istället för Edin Ådal. Mm. Det får vi aldrig reda på. Nej, det som jag kommer ihåg och som minne av den här festivalen, vet du vad det är, Lennart? Nej. Det är pausunderhållningen. Kommer du ihåg den med Kurt Olsson och Claes Malmberg? Ja, Ronny. Ronny Jönsson. Ja, den var ju... fast den var väl rolig då, men var den rolig nu? Jag såg den igen nu och skrattade lite, för jag saknar Kurt speciellt. Ja, det är klart. Jo. Det är klart man gör. Ja, nej, men det var lite kul. Så de kommer ju återkomma som programledare sen. Ja, i alla fall Kurt. Ja, precis. Nej, jag menar det var Claes Malmberg som kom. Ja, precis. Ja. Ja, det är något sånt där. Och Carola kommer ju komma tillbaka 1991 också. Ja. Just det. Mm-hmm. Och där får vi se vad vi tycker då. Ja, men ska vi lämna 1990 bakom oss? Ja, det gör vi. Tack för oss. Tack. Ha det gott. Ja, hej. Hej.